Det är så här att denna man Ingvar Wiksell, han har en gång sjungit i sån här melodifestival. Det är av många människor så högt föraktade. Och han sjöng, kommer ni ihåg? Han sjöng Annorstädes vals, den ni kanske snippat upp idag. Han sjöng alla låtarna. Ja, jag tror det var 10 stycken. Ja, det gjorde du. Hur fasiken tänkte man då? Nej, det var väl någon, vad jag hörde, jag vet inte, det var någon idé att man skulle försöka plötsligt göra något annat med den här festivalen. Ja. Och man engagerade 10 komponister som skrev för mig. Mm. Och det var rätt arbetsamt och ganska nervöst, minns jag. Men i alla fall så vann den här Annorstädes vals och det hela gick av stapeln i Neapel. Ja. Och jag tror att jag hamnade någonstans i mitten, så det var inte så illa. Men den var väl lite utanför, den var lite, tror jag, väl seriös för det var den perioden då man tänkte sig att gå en seriösare väg med den där tävlingen, var det inte så? Ja, de har tagit fasta på att det är någon sån här chanson och inte direkt renslagerfestival. Och det var väl en tid efter, det här var 65. Och jag tror åren efter var det väl ännu mera, till och med, jag vet inte om till och med rock var med i den. Skulle du göra om det idag? Du, det är väl ingen som skulle fråga mig förmodligen. Varför inte? Nej. Det var ett trevligt minne. Du föraktar alltså? Nej. Varför det? Det var Dag Wirén, var det inte det? Dag Wirén. Annorstädes vals. Vi har naturligtvis bestämt att vi ska höra den igen, eller vad säger ni? Ja. Vill du ta den? Det enda är att jag hade sjungit den sedan 65. Jag fick veta det idag, så att vi får väl se. Ja, men så gör vi ibland här. Jag tror du klarar dig. Kvällar en ljuvlig tid, men denna kväll ger mig ingen frid. För längtan och trånad bor i den, och häckar och slån slår ut igen. Och jag är ensam och långt från dig, och du hör alls inte mig. Jag vad du gör ikväll, jag undrar just var du är ikväll, var är du ikväll? Jag undrar vart dina tankar bär, och jag undrar är jag dig kär, och min undrar jag här, var är du? Var är du? Vi borde vandra tillsammans nu, bland ek och gullvivor jag och du skulle le med tillförsikt, och vi skulle kyssas in. Men jag vet inte om du minns mig, och jag är fjärran från dig. Jag undrar just vad du gör ikväll, jag undrar just vad du är ikväll, var är du? Tankar bär, och jag undrar, är jag dig kär? Och med oro undrar jag här, var är du?